Och startbilen rullar, dags för lopp 10, Interjects jägarduell. Nio ekipage har vi bakom bilen, lopp 10, 100 meter kvar till start. Mellanhästar snabbstartar, fem Gardner Show. Galopp innan bilen släppte hade vi för tre Track Angle. Fem Gardner Show, andra fyra Revenue Lavec. Det är som tredje, ett Seek and Destroy. I andra spår åtta Racing Rib, nio Tornado Dream. Då kommer ledande fem Gardner Show upp till de första 500 km tiden 10,8. På gång då via tredje sju Svesak Palema. Ledande fem Gardner Show. Nu med sju Svesak Palema på utsidan. Paret bakom fyra Revenue Lavec, åtta Racing Rib. Tredje på innen, ett Seek and Destroy, invändigt som fyra, två Peder Mycklan, tredje ytter nio Tornado Dream. Westholm med fem Gardner Show, den som anför kilometertiden 1,14. Ledande fem Gardner Show ut på slutrundan med sju Svesak Palena på utsidan. Tittar vi en bit ner som fyra i andra spår, sex Randemar RD. Med i Dennis rygg återkommande tre Track Angle. Knappt 900 meter till mål där fem Gardner Show har ledningen, sju Svesak Palema utvändigt. På innerspår fyra Revenue Lavec, där i andra spår åtta Racing Rib, nio Tornado Dream. De i sin tur följs av sex Randemar RD. Ledande fem Gardner Show in i svängen, sju Svesak Palema på utsidan. I ledarryggen fyra Revenue Lavec. Åtta Racing Rib finns där i andra. Vi har sex Randemar RD där i tredje. De är där i utgången av svängen. Nu är han vid upploppets början. Fem Gardner Show. Fem Gardner Show före sju Svesak Palema. Randemar RD en bit ner på innerspår har vi med nummer fem Gardner Show. Diskgarvsig häst nummer fyra, Revenue Lavec, Thomas Urberg, diskgarvsig häst nummer fyra.
Resultatlopp 10. Här går segern till Femgardner Show, Jörgen Westholm. 2-7 Svesak Palema, 3-8 Racing Rib. Ordningsföljden 5-7 och 8. Vi välkomnar då fram till vinnartribunen. Jörgen Westholm, tränare och körsvän till Gardner Show. Gardner Show efter Ready Cash, Bloom Boko. Julinus Aktiebolag med flera har fött upp, Stall Courant äger. Och Gardner Show segrar på tiden 13,3. Avslutar Interjakt söndag här på Årjängstravet med att vinna jägareduellen. Det gör Femgardner Show, Jörgen Westholm. Han är på väg mot vinnarcirkeln, Jörgen Westholm, tillsammans med Gardner Show efter att ha segrat i jägarduellen. Grand Slam 75s sista avdelning. Spets och slut var segerreceptet. Lite snack med Jonas Ås först. Mikrofon ska han ha, Jörgen. Lampan rätt i ögat, det var inte så skönt. Grattis! Tack så hemskt mycket. Ja, var det lika enkelt som det såg ut från sidan? Ja, det var det. Han är en fantastiskt fin häst om dagarna han fungerar. Han hade en liten sämre start senast uppe i Bergsåker där. Och det var ju bra nu, för det kan ta en liten paus och fick jag chansen att vara med i det här loppet. Hur hög kapacitet har han? Hög, och det ska bli kul. Jag tror att han kommer få en fin vinter i silverdivisionen, för jag tycker att han duger där och visar sig att han trivdes under vintern i fjol, så det blir spännande. Det var aldrig någon fara på vägen som det kändes? Nej, jag satt mest och njöt. Jag tyckte det kändes bra. Och i det här loppet så var det ju lite speciellt. Det var ju bara kuskar med jaktlicens som fick vara med. Hur hinner Jörgen Westholm med jakt om vardag, på dagarna? Ja, jag bor mitt i skogen, eller mitt i markerna, där jag kan ha mitt friluftsliv, och jag har ju egna hundar, så att jag tillbringar mycket tid ute med dem. Jag kanske inte så effektiv jägare, jag är mer att jag är ute med mina hundar och försöker få dem att jaga fram djur och så till andra skyttar och man. Och det är det stället som är mitt lufthål i det hela, och jag kan jobba väldigt hårt när jag vet att jag kan få gå ut i skogen några timmar, ta det lugnt där, och sen har jag fantastiskt fina marker runt omkring mig, så att jag har ett bra liv. Hur är det att komma till Årjängstravet då? Det är inte så ofta du är här, och vi är väldigt glada för att du är här. Nej, det var ju Interjakt som lockade hit mig, om man säger så. Så vi var här igår kväll, och sen har jag varit nere på deras butik här och varit på deras showroom idag och tittat på grejer och shoppa lite, och imponerande rörelse som Jonas har byggt upp, och jag ska göra flera affärer med han, tänkte jag. Hittade lite fina kläder till min personal där också, tror jag, så att vi ska nog börja samarbeta, känns det som. Stort grattis till detta. Tack för det. Jörgen Westholm alltså tar hem segern i jägarduellen tillsammans med Gardner Show. Kör i Stall Courant Sverige, det gör han. Och tar en imponerande seger tillsammans med Gardner Show. En seger som lovade mycket mer. Gardner Show som, precis som Jörgen säger, besitter väldigt hög kapacitet och nog kommer vinna många, många fler lopp framöver. Men nu har han vunnit jägarduellen, Interjakts jägarduell. Och vi ska passa på att tacka er som har kommit hit idag för visat intresse. Vi tackar dagens huvudsponsor, Interjakt.
och ja, vi hade ju ingen tur med vädret, men trevligt hade vi ändå. Och vi fick se en fin segrare här i sista loppet, Jörgen Westholm tillsammans med Gardner Shaw. Vinnaroddset på Gardner Shaw 1,78, 1,78. Platserna Gardner Shaw 1,14. Svesak Palema 1,41, Racing Rib 2,00.